Nej. Ska ju bort. Det är lika bra. Men jag har skottkärran. Vi kan bära. Jag bär. Nej. Då går väl jag och intervjuar Reinfeldt istället. Det sägs att det hade kunnat bli en svensk som spelade James Bond efter Sean Connery. Det vill säga den svensk som är säsongspremiärgäst hos Fredrik Sahlin i närbild om en halvtimme. Det blir också långfilm ikväll. En film om ett närmast okänt krig som pågick inuti andra världskriget kan man säga. Infödd soldat startar 22:25. Närmast aktuellt. Aktuellt med nyheter och fördjupning. Nu måste NATO ompröva sin hållning till Ryssland, säger internationella analytiker i Aktuellt. Men hur det ska gå till gav dagens toppmöte inga svar på. Han städar för 20 kronor i timmen, men i facket är han inte välkommen. Debatt i studion om papperslösa och LO. Välkomna till Aktuellt. Den franska styrkan i Afghanistan har drabbats av sin hittills svåraste motgång. 10 franska soldater har dödats i strider strax öster om Kabul. Dessutom uppges 21 fransmän har sårats i strider som bröt ut igår. Minst 13 talibaner uppges också ha dödats. Frankrike har omkring 3000 soldater i den NATO-ledda ISAF-styrkan. I Algeriet dödades idag 43 personer och 45 skador. Och nu sveper de här nordvästvindarna ner ytterligare och det gör att temperaturerna faller också i södra Norrland så att vi ända ner över södra fjällkedjan kan få temperaturer bara omkring 10 grader. Och till sist en titt på morgondagen. Då kommer ny statistik över hur det går inom bemanningsbranschen. Och i Malmö inleds årets kommunalekonomiska konferens. Och tingsrätten i Haparanda, där kommer en dom i den uppmärksammade dieselhärvan. Fler nyheter blir det nu närmast från Rapport i SVT 24. Vi säger tack för ikväll. De stred för ett fosterland de aldrig satt sin fot i. Andra filmen i tvåans franska filmvecka, Infödd soldat, ikväll 22:25 i tvåan. Då var de bästa vänner. Nu lever de helt olika liv. Ganska måste du gå utan in. Alla tästa mun elämän kerrastani niin puuttuu, jos mä en ikinä tapaisi Mirvalle muita vesiskossa myös. Helena och Mirva lekte hela somrarna, men känner de igen varandra nu? Om vänner från förr i det förflutna hälsar på, seriestart onsdag i tvåan. Det är märkligt men sant att män som slog sida vid sida med sina bröder för sin frihet i andra världskriget blev diskriminerade. Vår franska filmvecka fortsätter med Oscars-nominerade Infödd soldat om 55 minuter. Nu blir det säsongspremiär. Kvällens huvudperson är kanske mest känd som scenartist och uttolkare av pappa Evert.